Och någonting som jag blev ganska överraskad av, det var att vi har hittat väldigt många sådana här träd som har fällts i ett område som lavträd. Alltså att man har fällt ner träd, alltså renskötare har fällt ner träd på vårvintern när det har varit väldigt svårt bete och renarna inte kommit åt marklavarna. Och där har vi hittat ett helt område med sådana träd. Det är ganska klena stammar som man har fällt som är, man ser dem som ett skikt i skogen nästan. Och det var jättefint. Det ska vi datera också så vi vet vilket år som det här inträffade. Jag var här och rekade i juni och då hittade jag några stycken. Och studenterna som blev helt maniska här, de hittade mellan 100 och 200 sådana. Så det var fantastiskt roligt. Ja, men vad tänker du, det här området här i Vatten, det var väl då som det är nu, att det liksom i mars och sådär, att det blir det här, att snön blir så där seg att de inte orkar gräva längre renarna. Ja. Och det är klart, om det är väldigt mycket snö, då kommer ju inte renarna åt och gräva. Och då kanske därför stubben är så hög också. Jo. Att det är det så här mycket snö och hårt, då kommer inte renarna åt maten. Då måste man ju börja fälla ner lite hänglavsträd åt dem.